Det här är Stockholm, Sveriges huvudstad sedan år 1436. Med mer än 2 miljoner invånare är Stockholm Skandinaviens största stad, som sedan 1200-talet utvecklats från en avlägsen handelsplats i norr till ett modernt maktcentrum där nu pengar och politik, IT och telekom regerar. Turister kommer varje år hit från hela världen för att besöka den stad där generationer av svenskar tillsammans med de många inflyttare genom århundraden har skapat sin framtid, men också lämnat sina spår. Här i Stockholm hittar man hela 3 världsarv som på olika sätt skildrar 3 epoker i stadens långa historia. Från vikingatid till stormaktstid, fram till den moderna storstaden. Men låt oss börja med att gå tillbaka till den tid då allting började. Till en plats som nog inte ens de mest inbitna stockholmare känner till. Och det var just här, för över 6000 år sedan, i vad som idag är ett naturreservat vid sydväst om Stockholm, som de första människorna en gång i tiden slog sig ner. De var säljägare och fiskare och levde i vad som då var ett skärgårdslandskap, långt innan landhöjningen lyft landet till sina nuvarande nivåer. Det här är sjön Gömmaren, som ligger en bit sydväst om Stockholm. Här har arkeologer hittat både pilspetsar av kvarts och andra redskap från tidig järnålder, då sjön var en stor fjärd vid Östersjön och vattennivåerna låg 50-60 meter högre än idag. När landet sedan sakta reste sig ur havet kom allt fler människor. Och för ungefär 1300 år sedan, vid slutet av 700-talet, kom en liten handelsplats att växa fram på en ö nordväst om Stockholm. Här skulle så småningom långväga internationella kontakter utvecklas med både nuvarande Ryssland och Ukraina och med det land som man på den tiden kallade Serkland, det vill säga dagens Turkiet, och dess huvudstad Konstantinopel. Det här är vikingastaden Birka, den första av de 3 världsarven i Stockholm. Men för att ta sig till Birka så måste man åka båt. En 2 timmars resa från Stockholms centrum genom en vacker inlandsskärgård i den stora sjön Mälaren. Idag Sveriges 3:e största sjö. Men när Birka växte fram på 700-talet var det en stor havsvik till Östersjön. Här låg den lilla staden väl gömd bland myllret av öar som skyddade från plundring och härjningar. Och här handlade man med mängder av långväga varor som järn, pälsar, bärnsten, siden, glas och kryddor. Birka hade sin egen borg, stadsmur, en hamn och har med tiden lämnat efter sig mängder av gravhögar och
Man tror att ungefär 1000 personer bodde här samtidigt när staden stod på sin höjdpunkt. Men risken finns att den som kommer hit för första gången nog kan bli en smula besviken. Här finns ingen välbevarad borg eller vikingastad. Istället råder här ett lantligt lugn med får och kor som vandrar runt i landskapet och betar. Men tittar man lite närmare så hittar man snart den gamla borgvallen. 350 meter lång, som omgav den fornborg som fanns här när det begav sig. Och som faktiskt räknas som ett av de få spår vi har av byggnader från vikingatiden. Borgen har 4 ingångar och här har arkeologerna hittat både pilspetsar och delar av vikingatida rustningar. Så allt tyder på att här fanns en förläggning året runt. Från Birka gick handelsvägarna österut. Till Karelen, Ladoga och Novgorod. Men också till långväga destinationer som Bulgar, dagens Kazan och Tjernigov. Svarta havet och Konstantinopel. Och till och med ända bort i Baku, i Zoroastriernas land. Och medan handelsmännen reste så arbetade hantverkarna hemma i Birka med att förädla varorna från öst eller med att skeppa svenska råvaror på export. Här fanns bronsgjutare, kammakare, väverskor och pärlmakare som bodde i enkla hus i rader från bryggorna upp från hamnen. Och man tror att ett enda hus kan ha varit hem för en familj på upp till 6-10 personer. Det finns bara ett vittnesmål om livet i Birka från den tyske munken Ansgar som av den karolingiske kejsaren Ludvig den Fromme utsågs att sprida den kristna tron i de skandinaviska utmarkerna. Ansgar lyckades efter stora vedermödor, sannolikt någon gång år 830, nå fram till den plats i Svearnas rike som kallades Birka, där han blev vänligt mottagen av landets kung Björn, som gav honom tillstånd att vistas här för att predika kristendomen. Men efter att Ansgar lämnat Birka 5 år senare visade sig att den nya tron nog ändå inte riktigt fick det fäste i Birka som han hade hoppats på. Invånarna återgick snart till Tor och Oden och det skulle dröja en 200 år innan kristendomen på allvar började få fäste i landet. Idag står det stora Ansgarskorset på Borgbergets topp som ett minne över Sveriges första missionär. Rest år 1834, 1000 år efter Ansgars ankomst till Birka. På andra sidan vattnet ligger Adelsö. Här finns Hovgården som också ingår i världsarvet Birka. Där det på Ansgars tid fanns en stor kungsgård varifrån Sveakungarna styrde över sitt rike. Här finns 7 stora gravhögar. Och även om det aldrig undersökts så säger traditionen att det tillhörde 3 Sveakonungarna. Björn, Olof och Erik. Inga spår finns heller av vikingarnas kungsgård. Men väl några stenväggar av Alsnöhus. Ett stort tegelpalats som byggdes på 1200-talet men senare revs. Och som gått till historien som den plats där den svenska adeln fastställde sina privilegier. Bland annat att slippa betala skatt. Vi vet inte varför Birka övergavs. Men på slutet av 900-talet var det istället Sigtuna som tog över som den ledande handelsplatsen vid sjön Mälaren.
Det grundades bland annat ett myntverk efter engelsk förebild. Och under den tidiga medeltiden byggdes här inte mindre än 7 stora stenkyrkor. Ruinerna efter kyrkorna Sankt Olaf, Sankt Per och Sankt Lars står fortfarande kvar idag som ett vittnesmål över både det kungliga, kyrkliga och kommersiella centrum som blomstrade här fram till slutet på 1200-talet. Idag är Sigtuna en pittoresk liten småstad där man fortfarande än idag ser spåren av den medeltida stadsplanen. Vackert belägen vid den stora Sigtunafjärden, en vik till sjön Mälaren, där fartygen en gång i världen kunde anlöpa säkert, vilket för 1000 år sedan var grunden till stadens storhet och strategiska läge. Men nu börjar det hända saker i närheten av den stad som en gång skulle bli Stockholm. Små rundkyrkor uppfördes i byar som Bromma, Solna och på Munsö. Rundkyrkorna fungerade som både kyrka och försvarstorn. Och sannolikt var det från Jerusalem och den heliga gravens kyrka som man fick sin inspiration. Fortfarande var det här en sparsamt befolkad landsbygd där det var långt emellan gårdarna. Men i mitten på 1100-talet började en liten stad formeras precis där Mälaren möter Östersjön. Stockholm grundades officiellt år 1252 och precis som för både Birka och Sigtuna började det hela som en handelsplats. Ett centrum för de många byarna runt Mälaren, där man heller inte var sen att få på plats ett handelsavtal med både Lübeck och Hamburg. Det tidiga Stockholm hade i början av 1300-talet en befolkning på runt 3000 personer, vilket nog närmast kan beskrivas som en nordeuropeisk håla som bleknade i jämförelse med den tidens riktiga storstäder. Exempelvis Paris, som vid den här tiden hade nästan 250 000 invånare. En av de äldsta bilderna som föreställer Stockholm är den så kallade vädersolstavlan, som avbildar staden som den såg ut på morgonen den 20 april 1535. Sverige var nu en stormakt, vars gränser omfattade både dagens Finland och så småningom också Estland och delar av Lettland. Överst tronade kungen, Gustav Vasa, vars makt man ansåg han fått från Gud Fader självt. Under honom fanns adeln, prästerna, borgarna och bönderna. Men det fattiga och egendomslösa räknades inte i en samhällsstruktur som skulle vara ända fram till 1800-talet. Nu bröt det 30-åriga kriget ut i Europa och Stockholm kom på kort tid att utvecklas till en betydelsefull huvudstad där armén och flottan kraftigt stärktes tack vare stora intäkter från koppargruvan i Falun. Nu byggdes också flera slott runt om i landet
och ett av dem hittar vi en bit utanför Stockholm. Slottet Drottningholm, som byggts i etapper genom århundraden och som är det andra världsarvet i Stockholm. Drottningholm brukar jag själv ofta besöka, av den enkla anledningen att jag bor ganska nära. Kanske för en promenad i den vackra parken, eller bara för att njuta av de varma svenska sommarmånaderna. Hit kommer också många turister för att besöka vad som ibland brukar kallas för Nordens Versailles. Men kanske också för att den svenska kungen och drottningen bor här. På 1500-talet var det just kung Gustav Vasa som ägde marken här och som lät uppföra en kungsgård med namn Torvesund. Men år 1579 lät hans son, kung Johan den III, istället uppföra ett stenhus som kort och gott fick namnet Drottningholm efter hans polska hustru och drottning Katarina Jagiellonica. Men det var först med drottning Hedvig Eleonora som det nuvarande slottet byggdes. Med början år 1662 fram till 1750. Efter ritningar av arkitekterna Nicodemus Tessin den äldre och hans son Nicodemus Tessin den yngre, senare utnämnd till Sveriges första stadsarkitekt. Drottningholm räknas som ett av den svenska stormaktstidens främsta slottsbyggnader. Och på slottsområdet finns förutom själva slottet också de vackra parkerna. En fransk barockträdgård och en engelsk park. Perfekt för en sommarutflykt med familj eller vänner. Parken väntar en liten överraskning. I alla fall var det en överraskning för drottning Lovisa Ulrika, som den 24 juli 1753 fick det lilla lustslottet Kinas slott i födelsedagspresent av sin man, kung Adolf Fredrik. Kinas slott, som också ingår i världsarvet Drottningholm, byggdes i den Kina-inspirerade stil som var högsta mode i Europa på mitten av 1700-talet. En stil som man då kallade för kineseri. Runt själva huvudbyggnaden finns flera paviljonger i samma stil, som tillsammans med slottet andas avlägsna minnen av långa seglatser till Fjärran Östern. Det ostindiska kompaniet, kryddor och porslin. Ett absolut måste är också ett besök på Drottningholms slottsteater, vilken anses vara den bäst bevarade 1700-talsteatern i hela världen. Det var under kung Gustav den III som teatern hade sin storhetstid, vid slutet på 1700-talet. Och ibland brukar han kallas för just teaterkungen, på grund av sitt stora teaterintresse. På den tiden spelades här teater varje sommar, med den svenska adelns amatörskådespelare i rollerna. Och det sägs att även kungen själv ofta var med på ett hörn. Det mesta här är original från 1700-talet. Både inredning, kulisser
dekorer och tapeter. Och även vind-, våg- och åskmaskiner som används under föreställningarna. Och uppe på den gamla tågvinden är det ett virvar av rep och hjul som håller ordning på det snart 250-åriga maskineriet. Och i ett hörn här uppe på vinden kan man också hitta namnen på många av de scenmästare som arbetat här genom åren. Ännu i denna dag spelas det föreställningar här på Slottsteatern. Så det är bara att köpa en biljett och vänta på att ridån ska gå upp. I den franska barockträdgården kan man avrunda dagen och strosa runt och kanske drömma sig tillbaka till ett gustavianskt 1700-tal, då trädgårdsidealen var att naturen skulle tuktas till något som var strikt och symmetriskt. Idag är det inte lika strikt längre, så det är bara att ge sig in i labyrinterna för en konstupplevelse. Men sen gäller det förstås att hitta ut igen. För att hitta Stockholms tredje världsarv måste vi ta tunnelbanan en bit söderut. Här hittar vi Skogskyrkogården, eller Woodland Cemetery, som den kallas på engelska. Möjligen kan man undra vad en kyrkogård har på världsarvslistan att göra. Men här handlar det om ett av de viktigaste verken inom modern 1900-tals arkitektur som fungerat som inspiration runt om i hela världen. Historien om Skogskyrkogården börjar år 1912 då makthavarna i Stockholm beslutade avdela mark för en ny begravningsplats. Nya gravplatser behövdes i ett expansivt Stockholm som på bara 60 år, från 1850 till 1910, mer än trefaldigat sin befolkning. Från 100 000 till nu strax över 350 000. Sverige befann sig nu mitt i industrisamhällets stora genombrott. Det gamla klassamhället förändrades. Allt fler blev lönearbetare och efterfrågan på konsumtionsvaror ökade kraftigt. Jordbruket rationaliserades med nya maskiner och odlingsmetoder. Och flera nya svenska företag såg dagens ljus. Som exempelvis Lars Magnus Erikssons företag LM Ericsson AB. Senare känt som Ericsson. Eller Gustav Dahléns fyrar. Alfred Nobels krut och sprängämnen. Men också Amalia Erikssons polkagrisar i Gränna. År 1914 utlyste Stockholms stad en tävling för att på så sätt hitta det bästa förslaget till den nya kyrkogården. Och nu var det två svenska arkitekter, Gunnar Asplund och Sigurd Leverens, som tog hem första pris med sitt förslag. Asplund och Leverens påbörjade nu skapandet av en helt ny typ av begravningsplats som senare under 1900-talet kommit att influera liknande begravningsplatser över hela världen. Borta var nu 1700-talets geometriska kyrkogårdar. Istället kom här att anläggas ett designat kulturlandskap där den naturliga vegetationen smälter samman med arkitekturen i perfekt fulländning. Kyrkogården invigdes år 1920 och idag finns här omkring 100 000 gravar. Men det är också en vacker park där man en solig dag kan ta en stillsam promenad
och fundera över både livet och kanske döden. Här finns också begravningsplatser för flera religioner. Som till exempel här, det grekisk-ortodoxa kvarteret. Men också judiska och muslimska begravningsplatser. Och i en sällan besökt del av kyrkogården kan man hitta en gammal barnkyrkogård som nog kan kännas en smula extra sorglig. Den bästa dagen att besöka skogskyrkogården är på alla helgona helgen i början på november. Då kommer över 70 000 personer hit för att sätta blommor, kransar och ljus på sina anhörigas gravar. I flera religioner världen över har månaden november alltid varit det dödas tid. Redan kelterna firade nyårs- och skördefest i just november, då man trodde att gränsen mellan vår värld och det dödas värld var som tunnast. I många länder firar man det dödas dag. Och lite av karnevalstämning är det också här på skogskyrkogården, när mängder av människor kommer hit på samma dag. När mörkret sakta sänker sig förvandlas hela kyrkogården till ett ljushav. Tusentals lyktor tänds på de många gravarna och blir till en gemensam hälsning från oss levande till alla de som lämnat jordelivet bakom sig. Och kanske är det så enkelt att vi helt enkelt behöver varandra. Vi som lever behöver våra döda. Och kanske de också behöver oss. Men efter Birka, Drottningholm och skogskyrkogården finns det självklart mer att se och göra i Stockholm. Det är både nöjesfält, en och annan lyxkrog och självklart också oändliga möjligheter till shopping. Eller kanske göra ett besök på Skansen för att se hur Sverige såg ut för en sisådär 150 år sedan. Här kan man också hälsa på djuren i den svenska faunan som latar sig i solskenet medan turisterna vandrar förbi. Besökte tre världsarven i Stockholm. Kan man ju lika gärna fortsätta till de andra världsarven som finns runt om i Sverige. Och det finns några att besöka. Som örlogsstaden Karlskrona med sin stadsplan från 1700-talet. Södra Ölands odlingslandskap och det ödsliga allvaret. Radiostationen Grimeton i Varberg, där man på 1920-talet för första gången kunde skicka telegram till USA. De vackra bronsåldersristningarna i Tanum. Hansastaden Visby på Gotland. Det välbevarade järnbruket Engelsberg i Bergslagen. Koppargruva i Falun, som en gång drog in stora pengar till Sverige.
1600-talet. De vackra gårdarna i Hälsingland. Eller Höga kusten, där landhöjningen är som störst i hela Sverige. Kyrkbyn Gammelstaden i Luleå. De tre stora nationalparkerna i Lappland. Och den mystiska Struvelinjen som snirklar sig från norska Hammerfest ner mot Moldavien. Ett projekt som genomfördes på 1800-talet av den tyska astronomen Friedrich von Struve för att mäta jordklotets rundning, form och storlek. Men det är som det heter, en annan historia. Själv ska jag nog sätta mig ner en stund och ta det lite lugnt. Och kanske fundera på vilket som blir nästa världsarv att besöka.